Här vid Loppan på träning nummer 2. Och idag ska vi prova att gå balansgång. Den här muren är lagom hög för Loppan. Då ska vi se om Victoria kan locka upp henne. Så ja. Jättebra. Det fixar vi ju galant. Perfekt. Det du kan göra nu är att du lägger ut några godisar med lite jämna mellanrum. För just nu har hon mest fokus på godiset och inte så mycket på vad hon går. Ja, okej. Du vet vad du ska. Nu gick det med förbi den. Ja, det gör ingenting. Fortsätter framåt. Bra. Du ser, det har hon mer koll på vad hon går liksom. Precis. Vi vänder. Kan du vända tillbaka och ta den andra? Vi missade. Inte vi den andra. Du missade det. Så ja. Där var det. Bra. Oj, oj. Hoppa. Nej. Ja. Man lyfter om man hinner. Så att säga. Det var det där impulskontrollen. Bra, snyggt. Jättebra. Jag tänkte att vi skulle få öva lite höga benlyft. Och då vill vi ju att hon går över här. Alltså hon får inte hoppa. Nej. Och därmed måste hon ju gå väldigt sakta. Lite saktare för nu travar hon nästan. Ta en gång till. Och ha koll på hennes bakben så att hon inte fuskar med dem. Och jag jämför på hopp. Och för det mesta går hon. Här måste hon ju, det ser ju saktare det går desto svårare blir det. Där måste hon verkligen ha koll på alla ben. Det är en väldigt bra övning för att göra. Koll på bakbenen inte minst. Följer hon i hoppen om det eller? Ja, hoppas jag lite med bakbenen. Duktig! Så jag ska bromsa henne lite i hastighet så tar hon ett ben i taget. Nu ser vi ingenting för du är i vägen nu. Ja, det kallar vi fusk. Jag bromsar så mycket jag kan. Ja, jag tror det. Där är hon på väg med ett ben. Duktig! Loppan. Who let the dogs out? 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 The party was nice, the party was pumping. Hey, yippee-yi-yo. And everybody having a ball. Hey, yippee-yi-yo. Until the fellas started them calling. Yippee-yi-yo. And the girls responded to that call. Hit a woman shout out. Who let the dogs out? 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 I see in the dance we all got a ball. She really called me scared down. Get back grumpy, my scrumpy. Get back you be infested mongrel.
a man don't get angry. Hey, FBI-O. Two of the girls are calling K9. Hey, FBI-O. By the time we hear man, it's part at the party. FBI-O. To put a woman in front and a man behind. Hey, the woman shout out.